Den svensk-eritreanske journalisten David Isak lever. Det säger Eritreas utrikesminister Osman Sale i en exklusiv intervju med den franska radion RFI. David Isak har suttit fängslad utan rättegång i Eritrea sedan den 23 september 2001. Han greps tillsammans med en rad andra aktivister och journalister som krävde demokratiska reformer i landet. Enligt den eritreanska regeringen är han fängslad för brott mot rikets säkerhet och för att han betraktas som en förrädare. Vi vill väldigt gärna få ytterligare en förklaring till varför han inte ens har fått chansen att få pröva sin sak inför rätta. Utrikesministern säger också i intervjun som sändes under måndagen att det är Eritreas regering som avgör när han ska ställas inför rätta. Livstecknen från David Isak har inte varit många under de senaste åren. 2005 var senast då man uppgav att han frigivits men han ska ha gripits ett par dagar senare. Davids bror Esaias Isak tycker däremot inte att intervjun ger något större hopp och menar att om han lever så måste de bevisa det.